i Sverige, inte alla arrangerar V75. Men Örjan Kihlström som kör favoriten, han har ju varit långt framme i V75-ligan under väldigt lång tid. Kihlström som är en av världens bästa kuskar som kör favoriten. Utan tvekan. Vad är hans styrkor? Ja, kyla. Han förirrar sig aldrig och han är väldigt smart i sitt körsätt. Men vänta nu, han skulle ju vara offensiv med favoriten, det är det han gillade. Han kan vara det också. Han är offensiv på sitt egna lilla sätt. I rätt läge. Ja, ja. Och han som sagt, han körde senast och då körde han väldigt offensivt och vann. Okej, Daniel och Patrik, tack för V75-5. Och lycka till nu för er som provat topp 7-spelet. Favoriten 5, men ett rörk öppnar bra mitt i banan. Det är många som är väldigt jämn inledning. Ett Dom Perignon är det som håller ut de övriga. Inte förvånande, de hade ju aviserat ett offensivt upplägg. Och Örjan Kihlström kvar ut i tredje spår. De är ute i fjärde, femte spår i första kurvan. Ja, det hästar i alla spår på alla håll och kanter. Och Dom Perignon har man ju sagt att man ska köra ledningen. Och det är riktigt dåliga inledningar för de mest betrodda hästarna. Sju Martin i boss, han sitter näst sist. Favoriten, han hänger ut i tredje spår med Örjan Kihlström nummer 5, med en tork. Det luktar skräll för det är väldigt, väldigt speciell inledning på loppet. Första 500 metrarna avverkades på 10 och 3 fortsatt ute i tredje spår. Favoriten nummer 5, Mag Network, väl strax kommer ner som första i andra spår. Två Nicky Flaxer som har positionen i ryggen på ledande 1, Dom Perignon. Då får 4 Sir QC avlösning då i andra spår, sitter som 2. Rayfield Leiden, tredje invändning. Ja, hur han hamnade där, han brukar köra väldigt offensivt med Rayfield Leiden, men idag blir det ett smyglopp. Tredje invändigt där, favoriten utvändigt och Martin de Boss nummer 7 sist. Det kan bli skräll här, Daniel. Det är ett väldigt, väldigt öppet lopp som går ut på sista varvet. Alldeles strax. Torbjörn Jansson och Dom Perignon kommer upp till första kilometern på 14.0. Då har han dämpat farten ordentligt och Örjan Kihlström vill ju naturligtvis vila sin häst, favoriten 5 Network, efter den jobbiga inledningen. Då är det Bobbe som kommer först i tredje spår med nummer 12, Kung Edward. Med där i ryggen också nummer 8, Reverend Wine och Erik Agelsson ut som 3 i tredje spår med betrodda 7 Martin de Boss. Nummer 8 där går väldigt, väldigt bra för Jeppson i rygg på Kung Edward som får den otacksamma rollen att göra jobbet i tredje spår. Det är väldigt jobbigt för hästar att gå först ut i tredje spår. Det är bättre att man får sitta i rygg så länge som möjligt. Jag tycker att letan ser rätt så fin ut. Dom Perignon och tempot har inte varit allt för högt. Bara 1.15 första 1500 metrarna och med 400 meter kvar så det är bra ut. Även om favoriten inte getts ut för det. Nej, och nu går det riktigt fort. 400 meter före mål. Torbjörn Jansson alltjämt en längds försprång med jätte Dom Perignon. Favoriten 5 Network gör jobbet på utsidan. Hur man är. 12 Kung Edward kommer i tredje spår och de kommer in i vilka spår. Allra längst ut till vänster också. Nu är det 7 Martin de Boss för Erik Adielsson. Det är Jansson verkar komma det framme. Torbjörn Jansson, han har ryckt undan med Per-Erik Pettersson. Sitter Dom Perignon som kommer att leda det här loppet från start till mål. Fast där bakom med mycket krafter kvar också. Två nyckel flax. Men Torbjörn Jansson, Per-Erik Pettersson vinner på V75. Han lurade de andra. De andra favoriterna hamnade dåligt på det. Jansson körde ett perfekt tempo där framme. Spurtade till slut och vinner helt överlägset med Nicky Flax. Klättrade i ryggen där bakom. Han skrapade nog lite på hjälmen än på Jansson. Torbjörn Jansson. Han är bland många saker. Elitloppsvinnare, utsedd till en travets hedersambassadör. Och har vunnit flera fina priser också. Vad gäller sin kärlek till hästarna. När man uttrycker det så. Nu vinner han med Dom Perignon alltså. Skräll på V75-spelet. 7% av